Hej hej! Dags för en videoblogg från mig igen. Jag är hemma fast det är torsdag mitt på dagen. Har jobbat hemifrån nu på förmiddagen. För jag ska strax åka in till sjukhuset en sväng. Och då skulle det bli att jag bara hann ner på jobbet och vända där i princip. Så därför körde jag hemmajobb och sen ska jag till sjukhuset och sen ska jag in på gymmet. Jag ska faktiskt ta bort mitt gips och göra en magnetröntgen för att se om det är det här rackarns båtbenet som är trasigt eller om det bara är ett ledband. Jag hoppas faktiskt på att det är ett ledband för det läker förhoppningsvis mycket snabbare än vad båtbenet gör. Båtben kan ju sluta med upp till 6 månader i gips. Been there, done that, så jag hoppas att jag slipper igen. Jag har ju haft gipset nu faktiskt i över 3 veckor. Så jag hoppas att det slutar här idag. Jag har precis ätit lunch och under lunchen så kikade jag på olika mountainbike-tävlingar som går i sommar. Jag har ju varit så galet laddad för fjällturen och för att kanske kunna göra mycket bättre tid än vad jag hade i fjol. I fjol handlade det ju mest om att ta sig runt med tanke på min sjukdomshistoria. Men i år känner jag att jag har väldigt mycket bättre förutsättningar. Och det skulle vara kul att satsa på en tid. Men då upptäckte jag nu, precis när jag var på väg in och skulle anmäla mig. Att fjällturen 2017 är på precis samma dag som en av mina bästa vänners bröllop. Vilket är skittråkigt. Men självklart kan jag ju inte missa bröllopet. Det finns inte på kartan. Om det hade varit ett OS så kanske det hade funnits på kartan. Men då hade jag bett min vän att boka om bröllopet. Men det kan jag såklart inte göra nu. Så som det ser ut just nu så blir det ingen fjälltur i sommar. Det är ju jättetråkigt. Men det finns massa andra tävlingar. Och jag hade tänkt att cykla fler tävlingar än fjällturen. Men det var liksom, ja, det var det som var min morot. Men jag laddar om. Har kikat på ett lopp som heter Kolmårdenbiken redan i april. Som jag är lite sugen på. Men det är lite avgörande då hur det går med det här. Hur länge jag måste ha kvar gipset. Sen så vill jag cykla Lidingö-loppet i maj. Det är en sån tävling som jag har tittat på i 2 år nu, sedan de startade, det är 3:e året igår. Så i år ska det bli av. Även tittat på en tävling som heter Kraftloppet uppe i Skellefteå. Kul med en tävling på hemmaplan, även om det faktiskt är ganska många mil till Skellefteå från Sundsvall. Och sen var vi i juli då. De här tävlingarna är alltså april, maj och juni. Och då är vi i juli och det var ju då fjällturen skulle gå. Men där får jag ju tänka om och spana ut någon annan tävling. Och så skulle det vara kul att avsluta med en tävling i augusti sen. Jag tror att det kommer bli maj, juni, juli och augusti. 4 tävlingar. Men det skulle vara kul att cykla redan i april. Så vi får se helt enkelt. Ja, ska jag berätta något mer? Ni har inte lämnat så många kommentarer så jag vet inte riktigt vad jag ska prata om. Mina glasögon. Skulle vilja ha nya. Jag använder dem lite för lite. Ska använda dem hela tiden egentligen. Men har inte riktigt trivs i dem. Eller, alltså jag tycker att de är fina. Men jag skulle vilja ha några med en annan form. Variera med. Men jag måste bli bättre på att använda dem. För jag ser dåligt. Mina naglar kan jag ju visa när jag ändå är på gång. De blev lite så här glittriga, faded, fransk faded-aktigt med vitt glitter. Jag kände att jag behövde liva upp min gipsade arm som annars inte är så jättefin, ser ni. Julie har skrivit här. Julie, hjärta mamma. Och så Andreas, och så har hon gjort ett hjärta här uppe. Gipset är faktiskt sånt här plastgips, det kanske ni har jättebra koll på, men jag hade inte det. Sist jag bröt båtbenet så gipsade de alltså hela armen här och hela vägen upp hit med ett sånt här stort kalkgips, så armen vägde jättemycket.
Och det var livsfarligt att bli blött om det och man kunde inte träna bra och så. Men det är, ja, det måste vara typ 10, 11, kanske 12 år sedan nu. Så att jag har varit helt förvånad när jag fick det här. För det här är alltså i plast. Det väger ingenting. Och dessutom så satte de det bara hit. Det går bra att träna i det. Jag försöker undvika att svettas så att det rinner om mig. För det kan ju bli lite jobbigt för Andreas som ska sova bredvid mig. Men det går bra att träna om man svettas lagomt. Och om man blir blöt om det, så jag, första gången jag duschade med det så lyckades jag att inte tejpa ordentligt. Så det rann massa vatten härifrån hela vägen ner. Men då gick det faktiskt att torka med en hårfön. Så jag behövde inte åka in och lägga om det. Så det var jättebra. Så plastgips, bra grejer. Även om jag hoppas att jag får ta bort det. Så, jag har inte så jättemycket mer att säga. Utan som vanligt, alltså skriv här i kommentarsfältet på bloggen om ni vill att jag ska ta upp något speciellt ämne. Annars så kommer jag nog fortsätta att babbla på det här viset. Hoppas ni får en jättebra torsdag, så hörs vi kanske senare på bloggen, och annars så hörs vi garanterat imorgon. Och då fyller jag år. Hej då, ha det bra!